Ludvig Claesson, det blir förlust ikväll mot ett effektivt Skellefteå. Hur skulle du summera matchen? Ja, de var effektiva och sen spelade de verkligen hårt och aggressivt och rejält. Och jag tyckte det gjorde vi också. Men ja, de var effektiva och som du säger. Ni har ett par farliga chanser i tredje perioden, men puckarna vill inte leta sig in bakom Straussman i Skellefteå-målet. Nej, det ville de inte. Det var lite samma i första och andra där. I och för sig gör vi tre mål, så det räcker väl ibland. Men ja, fem mål i ja, sex mål och i öppen kasse där. Men det är väl lite, kändes lite i överkant sett till chanserna. Men ja, de var aggressiva och tuffa. Men ja, det känns tungt. Vad är det som gör att gästerna lämnar med tre poäng i afton? Svårt att säga. Vi får väl se imorgon och kolla video och såna här grejer. Men alltså det är ju tajt tillställning. Det kan gå åt båda hållen och vi har chanser och de är mot sina chanser. Så det här kan gå lite hur som helst. Men vi får väl kolla noggrannare på video och se. Men jag tycker tävlingsnivån och sådana bitar var bra och även det taktiska var okej med, kändes som i alla fall. Men vi får se. Och redan på lördag väntar ny match då det vankas Smålandsderby mot IK Oskarshamn. Vad blir viktigt att tänka på till den matchen? Det är också att spela liksom hårt, aggressivt, snabbt. För jag har inte mött dem i SHL på bortaplan, men jag mötte dem alltså på bortaplan och då var det alltid tuta och köra. Så det gäller att vara snabbt i puckarna och vara snabbt nerifrån och sen försöka ha pucken i deras zon. För där tror jag vi kan skada dem rejält. Men det blir en bra match. Tack så jättemycket Ludvig för att du stannade till. Tack så mycket.